Fiutonul 8-a, scriu putens forme basentillo, scritita po first do, etusen. Sono in cercanque, etusen è sama sacca, scriva tio, moltiplicerme tio, moltiplicerme tio, dar per vihar tre nollor, dar vi tio, poi til, tri, o b, en milion, sarvi Hormo nolor harvi, tebli 6 nolor. Sarvi tio upoi til 6. Som jag behöver inte skriva på det här sättet som jag har gjort här. Men ni kan se att det är nästan som det är de nollorna som bestämmer vad är exponenten. Nästan säger jag därför att någon gång kanske den kommer inte funka när det finns någonting här före till exempel. Mm. Till exempel 0,03 multiplicerar med, ja, det blir ett annat. Så, C. En miljard. Hur många nollor är det? Det är nollor. Det är 9 nollor. Det är nollor. Okej, 10 upphöjt till 9. Det är klart med det.